Igår hade vi en tysk husbilsgäst som hade drömt hela sitt liv om att fånga en hälleflundra över 20 kilo. Så han bokade en guidning med mig. Vi åkte ut på en fjord och skulle fiska hälle. Så började bra med kontakt i första driften. Tog en liten stund till vi krokade om det var mycket bara smånafs. När vi krokade första så var en liten, så att det kan bara bli större. Nästa fisk var en 13 kilos, stabil. Tredje fisken var en 20 kilos. Då blev han jäkligt glad för 20 kilos gränsen vill nå. Och sen fjärde fisken blev det med. Där kom den då kom den en riktigt fin hälleflundra på 186 cm. Som gav en riktigt bra fight och jag har aldrig nog sett en vuxen man så lycklig som den gången. Kanske lite större. Det låter som att han har broms i alla fall. It's only 100 meters left. Och, ja, det är ett minne för livet både för han och för mig också. Man vänjer sig aldrig med de här stora fiskarna. Och chansen finns alltid för stor hälleflundra. Vilket är galet kul. Congratulations! Yeah, thank you very much! It's lots of champagne tonight. Yeah, okay. Jävlar vilken mun. There we go. Nice cut.